Topp fem så är det klart att där var det klang och jubelföreställning. Kane gör ju det här målet och det var, han står och pussar och vinkar upp på läktaren och allt. Det är konstigt det där avtackningen efteråt, tycker jag. Ja, och, men då dyker det upp då att Martin håller Harry Kane som den bästa engelska fotbollsspelaren i modern tid. Jag kommer bli det, sagt. Jag vill då dra ner det till just sen 92 framåt, alltså Premier League då. Ja, modern tid. För mig är modern även 80-talet. Men jag är lite yngre med det. Och då blir det så här. Vem håller ni här i panelen då som den bästa engelska spelaren sen 92 och framåt? Wayne Rooney. Mm, spännande. Ja, men det är ju han där, absolut. Här är några då. Jag har ju... Andy Cole. Han var fruktansvärt bra. Ja, jo, fan, men inte på den här backen. Ashley Cole. Ashley Cole hade ju, men ja. Wayne Rooney är definitivt den. Jag kanske med honom kanske lite före Kane än så länge. Men Kane ska ju spela ett antal år till, tänker jag. Och sen tycker jag ju att Gascoignes talang var ju obeskrivligt. Fast han är inte ens så nära på den här var bäst i min... Nej, exakt. Men talangen där var ju... Ja, jag vill ju stå, inte bara för att jag håller på Chelsea, så är det ju Frank Lampard. Att göra 20 plus mål så många år som han gör... Det är bra. Och från mittfältet mycket så bra. Är det ju... Men jag håller ju Gerard högre än Lampard som spelare. Jag håller Scholes högre än Lampard som spelare. Den är ju Beckham svår att placera in i det här, för att man... Men den jag tycker så här ställer ju, jag förstår ju varför man väljer 92 här, men här ställer ju någonstans åren till lite grann, men jag tänker på Gary Lineker då, som ju inte liksom, har så mycket efter 92. Han är ju liksom kanske framförallt bra innan, men om man tittar på de här spelarna så kan man säga så här, men Gary Lineker, han var ju bäst i världen på sin position. Det ser ju inte jag att någon av de andra var alltså det var självklart inte bäst i världen på sin position. Men det var ju Gary Lineker. Han var ju helt fantastisk. Jag gillade inte honom när han var bara så. Nej, det förstår jag att du inte gjorde, men det kanske inte var hans fel. Nej. Utan Cruyffs fel. Mm. Men ja. Sen var ju Alan Shearer under rätt många år i en ganska, alltså inte de bästa lagen, men han lyckades ju ta ett förvisso fick de in bra spelare, men tar då Blackburn 95 då till det här guldet. Han gjorde ju mål. Alltså, när man tittar på hade han ju den landslagslimbon också, där han ju då under väldigt lång tid inte presterade i landslaget, Shearer. Han fick ju inte att hända där. Nej. Men han var för mig ju Lineker och Shearer då mer rena målskyttar. Det tycker då Rooney, som Marcel tar upp och som Kane med hävdar, är ju kompletta fotbollsspelare och målskyttar. Mm. Så därför tycker jag att de två är bättre än Shearer och Lineker. Rooney var ju han började, det är också lustigt, han började, hans eftermäle ger honom mer rättvisa än när han spelade, för när han spelade så var det så mycket annat som folk kastade in i att han var ju lite trubbig personlighet och men då Lineker? Ja, nej, Rooney. Ja, Rooney. Ja. Men nu Lineker börjar få rent personligt. Ja. Ja, men jag håller med. För varje gång, det är ju inte första gången Rooney kommer upp här i vår studio till exempel, och varje gång egentligen oavsett vilken studien kommer upp i, så rycker jag alltid till då när någon säger att Wayne Rooney då skulle ha varit bäst i modern tid. Det bara känns som att det kan inte vara så. Nej, men det är så. Men det kanske är så. Det är så, exakt. Det är skittnande. Ja. Då får man ju liksom, okej. Okay. Men det är också... Han var då, av de här som är där tycker jag ju Wayne Rooney är bäst. Ja. Jag rycker till. Han kom ju fram väldigt ung, var det inte så här 16-17 år när han gör det här målet mot... Arsenal är det va? Ja, det är väl avslutande, precis. Hemma mot Everton. Och lägger väl av ganska tidigt. Ja, fast hans biologiska ålder, det är vi där igen. Ja. Han var ju fullvuxen när han var 12. Då blir man ju gammal tidigare också. Men det som är roligt, han ser faktiskt ut som... Han, när man tänker på en engelsman... På nu är inget man ser ut rent. Då tänker man ju på fan, han liksom klickar i alla de jävla boxarna där. Ja, eller går de så här till, liksom så här riktigt jävla typen är England håller inte med. Nej. Men sen har vi ju en som då förvisso är från Wales som man inte får glömma, och det är Ryan Giggs. Som nej, men absolut. Men han är ju inte engelsman. Exakt. Men då är han större än Bale.
Ja. Är det så självklart? Nej, det tycker inte jag heller att det är självklart. Sett över tid, alltså antal år han spelade och vann ta fan allt, så håller jag honom som han är högre bättre än Bale, alltså. Ja, så men, för mig är det på, absolut, på hållet, alltså. Jag håller inte med. Men det, i vilket fall, poängen är de två är ju förmodligen bättre än alla de här. Och det är ju därför jag väldigt snabbt igår när jag råkade slänga britt. Så, nej, eller, engelsman menar jag. För det, jag tycker inte att Kane är där ännu, men jag tror att Kane kommer... Ja, han kommer ha gjort 250 mål i Premier League. Och kommer ha gjort, alltså, så spelar han i Tottenham. Det är ju det där med titlarna som folk kommer att argumentera emot. Ja, men jag, sånt går, tycker jag det blir så otroligt binärt. Då kan man ha en data som räknar upp istället. Alltså, det är ju det är klubban han spelar med, hyllar honom istället. Precis som jag tycker att Tottis arv är större för att han faktiskt inte spelar i den bästa lagen. Eller Maradona i Napoli kontra Messi. Alltså det är sånt som väger upp, tycker jag. Fan, Steve McMahon med ska inte in här då? Nej. Jag gillar Steve McMahon, men jag kan inte säga bättre än de där, tyvärr. Sen är ju... jag gillar Steve McMahon. För min, återigen, en som man har sett så nära under många år var det John Terry, när man insåg att han var ju fruktansvärt bra försvarsspelare. Men det är så svårt att jämföra vad det är... Är han bättre vid förnen? Ja, det tycker jag. Under rätt många år så var det ju kanske sämre omgivning runt honom. Det är den enda som jag har på den här listan som jag känner så att han ska nog inte vara med. Alltså, Lineker pratar vi ju på håret där med åren. Men det är Andy Cole. Alltså. Det är för mig... Mm. Gå in och kolla på vad han gjorde under de åren. Med antal mål och sånt där. Nej, bara kolla hur han spelade under de åren. Innan han kom till United också så hade han ju fenomenal. Jag vill ju hävda att York Cole... Det kanske är så att det är svårt att separera York Cole. Så det kanske är att det blir en viss Andy Cole-problematik där. Att de hör så jävla mycket ihop. Vänta Marcelo, hur pratar du? Ja. Nej, jag var klar där. Jag bara säger att det tror jag det är det som då bland annat gör att du är Andy Cole. Men jag tycker också att det är långt bak i tid. Det är väl det också. Men Joe Cole också, tittar på mest assist i Premier League, så Ryan Giggs etta. Det är ju en bra spelare i tid, men det är också att han och Beckham spelade med två spelare. Alla berömde deras inlägg, men alla som spelar fotboll vet att slå ett inlägg på ett sätt är ganska enkelt att göra. Det är ju bara man hyfsat fot så kan man slå om. Kan man slå 100 rad, det spelar inte stor roll. Men det är inte meningen att slå några bra inläggningar utan om du tar spelare som är bra i boxen. Och de två var ju, och då Cole var kanske ännu bättre faktiskt. York var ju mer än spelare. Fast Ryan Giggs var ju mer än, alltså Beckham håller jag mer som en ytterzonspelare som hade en bra fot. Ryan Giggs för mig gjorde en större fotbollsspelare. Jag vill inte reducera Ryan Giggs assist, men han har ju så otroligt många assist. Och det har han tack vare, vill jag då ändå hävda, att han spelade med två spelare som var lätt att göra sist. Mm, ja. I en tid när den typen av mål gjordes. Och då var Cole ju, för att försvara, eller säga mot det, att Cole var ju faktiskt brutal. Men om man tar en, bara som är poppis att säga, alltså, den enskilda höjden under en säsong och sådär. Mm. Så vill jag ändå säga, den höjden under enskilda matcher, eller delar av matcher, så är Matthew Letizier. Han var ju... Han hade ju en höjd och ett sätt att spela som var från annan elegant. Värld. Han är ju framförallt, han är ju coolare än alla de här. Det är liksom, han är ju... Du bara kolla på namnet. Det här misslyckade tyvärr inte nu efteråt, ordet är lika cool, geni och så vidare. Han var ju verkligen ett geni, för i det här geni ligger ju också att de får gärna vara lite ojämna. Ja. Och det var ju precis det han var. Det, men han ruttnade på en del. Jag älskar, men om man inte älskar Letizier, då är det ju någonting fel på en. Det var en era när Premier League på ett väldigt roligare att följa. För att det var ju långt ifrån den bästa ligan då, men de här, det fanns lite sådana här egensinniga artister i många lag. Liksom. Mm. Jag måste säga att min favorit engelsman är ju Chris Waddle av alla. Liksom. Och det har ju mest för att han spelade i ett lag som jag blev lite förälskad i. Var det Marseille eller? Ja. Mm. Och det sätt att spela fotboll på. Abedi Pelé som jag tycker är sorgligt bortglömt. En jävligt stor fotbollsspelare då. De hade Dragan Stojkovic. Så hade de Waddles, hans överstegsfinter. Han gick till höger och vänster och... Straffmissen VM 90. Jag kommer ju fan aldrig förlåta honom för det. Alltså. Men just att säga, han gick till höger. Det var ju precis det han gjorde. Ja, känslan med att Waddle, han gick på fotbollsplanen. Hur fan kom han framåt överhuvudtaget? Han var bra feeling och timing i de där. Men någon som var jävligt bra apropå Waddle, det var ju Hoddle. Glenn Hoddle var riktigt jävla bra fotbollsplanen. Men det är ju tidigare. Ja, och det är men han var ju också ute i världen och liksom prövade sina... Beardsley? Nej. Glöm. Nej, det var ingen dålig spelare. Nej, det var ingen bra. Ingen dålig spelare, men där... Men inte upp på den här listan. Nej, och där är ju Shearer. Och då är ju, precis. Tusen gånger bättre, jag vill säga.